Hallå allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det torsdag och jag har en väldigt rolig helg framför mig som jag tänker att ni ska få följa med på, men vi börjar redan idag. Jag har varit och boxats i morse, det var lika köttigt och kul som vanligt. Det här är det sjukaste jag har märkt, att efter jag har varit på ett pass och darrar mina händer hela dagen. Men ja, jag tror verkligen att boxning är en träningsform för mig och nu är det här bootcampet snart slut. Det är bara under 4 veckor, så att nästa vecka är sista 2 passen. Och jag känner ju att jag vill fortsätta med boxning efter det här. Men jag vill liksom inte boxas i en källarlokal med massa män. Alltså, det är ju det som har varit så nice med det här bootcampet jag har varit på. På Patrop. Att det har varit sån trygg, lugn, mysig miljö. Och det är bara tjejer. Jag vet inte, det är bara en viss känsla där. Som jag tror kommer vara lite svår att hitta någon annanstans. Men samtidigt vill jag fortsätta boxa. Så att vi får se. Hur som helst. Jag ska snart traska till mitt kontor. Jag ska bara dit och filma och fota lite hål och sånt där i väggarna. Och skicka in till en målerifirma. För att de ville se det. Innan de kan skicka en offert. Så att det ska jag göra. Men då tänker jag att jag samtidigt kan visa er hur lokalen ser ut. Den är ju helt tom nu. Men det kanske är nice att få se den helt clean och sen få följa processen när jag inreder och gör det till mitt helt enkelt. Så det ska vi göra och sen ska jag ta med mig dator och sådär så att jag kan sätta mig någonstans och jobba efteråt. Det är ju sjukt att jag har ju ett kontor nu, men jag är ju inte där än för att det är tomt. Så ett litet tag till kommer jag café hoppa blandat med att jobba hemifrån. Men sen blir det liksom jobba på kontor. Kontorstider. Jag tror verkligen att det här kommer bli bra och att det är ett bra steg. Även om det är lite läskigt, för det är ju en jäkla förändring liksom. Jag har ju jobbat hemifrån, det är ju det enda jag vet, det är ju det jag har gjort hela livet. Och det har ju också gjort att jag har fått en viss rutin på det hela och det är tryggt och det är bekvämt. Men nu är det dags för något nytt. Jag tänkte också om vi skulle slänga in någon fråga. Jag fick ju så himla mycket bra frågor av er till min senaste mukbang. Så att jag har några kvar, jag hann inte gå igenom alla. För det kan väl vara kul att slänga in lite frågor även i denna vlogg, tänker jag. Den här är ju bra, det här är ju lite på ämnet. Jag jobbar vanligt kontorsjobb 8-17 med flex. Tack gode gud för det. Men det gör också att det är så lätt att man ligger kvar i sängen och snosar för mycket. Bara för att man vet att man inte måste gå upp. Vad har du för tricks för att du ska orka kliva upp tidigt morgonen trots att du styr mycket av ditt egna schema? Det här är ju en jäkligt bra fråga för att det är ju det som är, det finns ju så mycket fördelar med att vara egen och som sagt styra sitt schema och ha den friheten som jag har. Men det krävs ju verkligen självdisciplin. Jag har ju redan från väldigt ung ålder fått öva in och praktisera självdisciplin i och med att jag började jobba så tidigt och alltid har varit egen. Och det har ju verkligen följt med mig och hjälpt mig. Så jag vet inte, det är liksom en självklarhet för mig att ställa larm på vardagar, på arbetsdagar, precis som för alla andra. Sen är det klart att det har funnits perioder där jag har mått mindre bra och då är ju den här självdisciplinen det första som ryker. Och även då rutiner och för min del så är ju sånt lättare att komma undan med om jag har en sån period. Än vad det hade varit om man hade en arbetsplats att gå till. Men det gör det ju också svårare att ta sig ur sådana där dippar för att man inte har det där måste. Så att det finns liksom ett gott och ont med allt tror jag. Men nu på senare år speciellt så har jag ju verkligen förstått vikten av att ha rutiner och hur mycket det faktiskt gör för välmåendet. Så att nu är det ingenting jag rubbar på. Och jag tror också med åldern att det har kommit en viss ödmjukhet för det här livet jag lever och det här jobbet jag har. Och då för mig att ligga kvar i sängen för att jag kan, det hade inte känts bra att jag inte liksom tar vara på det jag har. Och man mår inte bra av att inte ha någonting att gå upp till. Vi alla behöver ett syfte och att få känna samhörighet. Och det gör jag när jag går till LXA-kontoret och jobbar med mina kollegor där. Och jag känner samhörighet när jag får ut content till er. För då kan vi nätverka och jag får det när jag har möten och när jag träffar kunder. Oh, gud, jag hade kunnat prata länge om det här. Jag känner att jag svävar iväg lite. Så att vi beger oss till kontoret helt enkelt. Okej, innan jag går. Jag insåg ju att jag inte gav några konkreta tips på det här med att ta sig upp ur sängen på morgonen. Och det var väl liksom halva grejen. Och mina bästa tips är nog, för det första, snosa inte.
Alltså snosa inte. Don't do it. Alltså jag tror inte att det är bra för något. Eller för någon. Gå upp när första larmet ringer. Och ett litet tips jag har där som jag faktiskt har börjat med nyligen. Det är att jag har ju en stor säng så. Och så sover jag på en sida av sängen. Och sen så lägger jag min telefon på andra sidan av sängen. Och det är ett litet hack. För då när larmet ringer så är inte mobilen så nära. Utan du måste liksom kravla dig fram. Och stänga av larmet. Och på den lilla krålningen så har man redan vakna till lite. En ännu bättre grej hade väl egentligen varit att lägga telefonen i ett annat rum. Då tvingas man ju verkligen gå upp och gå. Men för mig räcker det förstnämnda. Och sen det sista tipset jag skulle säga är att gör en jävligt god frukost. Alltså det här är många narr av att många influencers, mig själv inkluderad, gör väldigt fina frukostar och lägger liksom tid på det. Men det är ju för att då har jag någonting att se fram emot. Alltså det första jag tänker på när jag slår upp mina ögon är, nu ska jag få äta min favoritfrukost. Och det är också en av anledningarna till att jag tycker att det är så värt att gå upp så tidigt. För att då får jag tid att göra den här frukosten och äta den här frukosten och njuta av den. Och gillar man inte frukost så gör en extra god kaffe eller en extra god smoothie. Eller vad du nu kan göra som gör att du längtar efter det här på morgonen. Jag har faktiskt pratat med en av mina nära kompisar om det, för att hon har ätit inte frukost. Och jag har sagt det till henne att så här, det är klart som fan att du strugglar med att gå upp på morgonen för att du äter inte frukost. Du har inte den här morgonstund, ha guld i mun stunden att se fram emot. För du går bara upp och gör vad? Man behöver den här lilla stunden innan för sig själv. Innan man liksom ska gå utanför dörren. Det är den stunden jag går upp för många gånger. Förstår ni? Mm, preach. Men nu måste jag gå. Okej, är ni redo att se mitt kontor? Här är det. Alltså kolla! Alltså det är så sjukt. Och det är ju lite sånt här jag vill fixa. Det är liksom gamla hål och skruvar och sådär lite överallt. Men alltså fattar ni? Gud det är så stort också. Vad ska jag göra av alla rum? Så nu ska jag filma till målerifirman vad som behövs göras. Och så ska jag också mäta för gardiner och lite sånt pilleri. Alltså kolla den här. De här hyllorna. Alltså min skärm har alltså. Det här var ju dålig timing. Men alltså min skärm har. Jag måste ju åka och köpa din kamera idag. Det här ska gå vägen. Det var inte alls bra. Ah! Ja, det är det att jag ser inte vad jag filmar nu liksom. Men jag vill göra det här. Så att jag får ju bara hoppas att ni ser den då. Okej, här ser ni nu att jag har mätt typ varenda yta i den här lokalen. Och här ser ni också att jag har köpt en ny kamera som jag ska åka till Sickla och hämta nu för att kunna fortsätta den här vloggen. Testing, testing. Vlogging with my new camera. Ja, vilken dag det här blev. Jag fick ju åka och köpa en ny kamera. Men sen satt jag mig i alla fall på Mellqvist. Tog en cappuccino med havremjölk. Det kände jag att jag var värd efter den åkturen. Och där har jag suttit tills nu. Det här blir lite kallt. Men alltså watch me sitta där året runt. Även i snöstorm. Alltså mitt kontor är så nära Mellqvist nu. Så att, men ja, jag har bara hunnit hem och syra om till klackar. Och nu ska jag på en middag. Klockan närmar sig 6. Häng på. Ser allt bra ut med kameran eller? Jag köpte ju exakt likadan. Jag har till och med kopierat inställningarna från den gamla kameran. Så att ni bör ju inte ens märka någon skillnad. Men det känns ändå typ lite annorlunda. Men jag vet inte om det bara är att den är så ren och hel. Jag är absolut först på plats. Men det här är alltså Sparrow Hotels bistro. Jag vet inte om den är ny. Men den är ju jävligt fin måste jag säga. Alltså det var länge sedan jag gick till Styleport. Fan vad duktiga de är där. Och salongen är så fin. Och alltså när jag fick
mitt hår tvättat, så fick jag en sån, alltså massage, huvudmassage, så att jag vill liksom gåshud över hela kroppen. Det var en riktig lyxmorgon måste jag säga. Och den här dagen ska ju fortsätta i lyx, då jag ska få träffa er, förhoppningsvis. Jag börjar bli så nervös, jag vet inte om det kommer komma en kotte. Men vi ska alltså på kontoret i Gamla stan idag och imorgon ha vår första fysiska försäljning. Så vi kommer sälja Alexa till ett mycket rabatterat pris. Och det här är väl egentligen ett litet test eller lite träning inför kommande events och grejer som vi vill göra. Så det här är lite så här, ta tempen, känna av om det är någonting som ni, mina följare och Alexas kunder är intresserade av. Och jag har som sagt ingen aning om hur det här kommer gå. Om det kommer att vara folk där, om vi har räknat rätt med plagg, om vi har tagit in alldeles för mycket eller alldeles för lite. Men man måste ju börja någonstans, så att nu kör vi. Jag är jäkligt taggad i alla fall. Oh my god. Mm. Oh my god, kolla in. Där! Vänta, det här blir så verkligt nu. Jag håller på att bajsa på mig. Kolla! Och kolla den här buketten från Redeco Flowers. Jag har ju så mycket konstgjorda växter och blommor därifrån själv hemma. Så det var självklart att de skulle vara med på ett hörn här. Kolla här. Och här ser ni priserna. Oh my god, det är så mycket grejer. Just remember that I'm here to cheer you on. Yeah, I wanna pick you up from the ground, let you know that I'm always around. 'Cause I know we can make it. Yes, we can make it if we try. Okay, jag har gått in i köket och jag med mig lite. Men alltså, vi har haft öppet i snart 2 timmar och det är fortfarande så mycket folk. Jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting. Jag är så glad. Oh my god, you guys. Jag är hemma. Och jag hoppade självklart direkt i min Alexa sweatshirt. Den här beige är så fin. Jag sitter på golvet och väntar på mina pizzor här. Det här är ju det absolut första fysiska vi har gjort med Alexa. Så det var verkligen så stort. Jag känner mig väldigt tacksam och lite mållös att jag får vara med om det här liksom. Och imorgon öppnar vi redan 10:00. Och jag ska självklart vara på plats då. Därav att jag kommer ta en superlugn kväll och nu bara käka middag, kolla på Idol och smälta det här lite grann. Och så har jag också börjat packa för Gävle. För direkt efter jag är klar på kontoret imorgon så kommer jag åka hem med familjen till Gävle. De kommer och kikar och sen åker jag med dem hem. All right, du vill ha dig, de i USA sitter och kollar på Eurovision, det går den här dig. Kanske. Jag tycker att hon är så grym. Hon vann året då jag föddes. Och nu ska jag liksom ligga inne och gömma mig ett år, sen när jag kommer ut och får säkert ha glömt det. Nu kör vi, dag 2. Woohoo! Let's go! Vi bjuder på lite bjärechips. Mm. Wow. Det är din favorit. Och William är här. Och Elida är här. Och vi shoppar. Nu hörni, har vi gjort ett litet brunchstopp på Blick by Nobis. Och jag har beställt fokus. Fish taco, kolla vad trevligt. Här är Astons mat. Och kolla, mamma och William tog samma. Vilken jäkla tallrik. Med lite allt möjligt. Gud! A. Ge mig R. E. Ge mig F. E. Ge mig A.
A. Ge mig ett R. R. Vad blir det? Farfar. Mål. Nu är det farmor tur. Åh, det är så långt att bokstavera. O. Ge mig ett R. R. Vad blir det? Farmor. Nu börjar nyhetsmorgon. Då vet man att man är uppe tidigt. Hallå. We are back in Stockholm, you guys. Det är måndag och jag har precis avklarat denna jobbdag. Jag har gjort mig en liten after work snacks skål. Riktigt. Och jag är egentligen bara här för att avsluta den här vloggen. Ruskigt dåligt vloggat av mig från Gävle. Men så är det. Det var liksom fullt fokus på family. Quality time. Jag minns inte senast. Alltså det var liksom en surrealistisk känsla när vi lördag kväll när barnen hade gått och lagt sig satt jag, mamma, pappa och William i soffan och kollade på TV. Och varför Jennifer inte var där innan ni misstänker något är för att hon var bortrest. Så hon var saknad. Men det var sjukt mysigt att få hänga med familjen och den konstellationen som den en gång var. Nu är den utökad. Och ingen är gladare än jag för det. Men man kan också få njuta av det som en gång var. Och sen så vill jag återigen också. Gud, varför ska jag ösa som det? Sen vill jag bara återigen rikta ett stort, stort tack. Till varenda en av er. Som dök upp våran archive sale. Jag är fortfarande i process att smälta det lite. Och det blev bara ett sånt sjukt kvitto för mig. Yrkesmässigt att få se er alla. Det är liksom svårt att ta in och fatta. Vad fan det är man håller på med när man bara ser siffror och använda namn typ. Alltså det betyder väldigt mycket för mig det här. Så att jag vill att ni ska veta det. Ja, också vad många frågor jag svarade på den här vloggen. Att jag i början bara. Ja, jag tänker att vi svarar på lite siffror. En fråga svarade jag på. Ja, det hanns inte med helt enkelt. Och det är okej. Nu ska jag se till att få upp den här vloggen till er. Det kommer nog gå rätt fort för att jag redigerade majoriteten på tågresan. Hem från Gävle igår. Så ni ser ju det här supersnart. Och till er som gör det så vill jag säga tusen tack för att ni har kollat på den här vloggen. Och att jag hoppas att vi ses snart igen.